presenteras av Nordic Gym. Radisson SAS Hotel i Örebro. Gainomax Recovery. Örebro Städ. Och McDonald's. God afton och välkomna till Conventum i Örebro. Vi ska titta på Kraftsportgala, internationellt mästarmöte i styrkelyft. Jag heter Gunnar Thuringer och med mig har jag Peter Peppe Fredriksson. Välkommen Peter. Tack för det. Och vi kommer alltså att få se ett mästarmöte. Det handlar om den yttersta världseliten i styrkelyft. Vi befinner oss backstage här på mästarmöte på Conventum och jag har Jörgen Ljungberg här. Hur känns det? Du ser stark ut. Jag känner mig stark. Du känner dig stark? Det känns bra. Ja. Alltid när det är mästarmöte så får man en speciell känsla och det börjar infinna sig nu. Och uppladdningen inför ett mästarmöte, när börjar den? Det börjar väl för en par månader sedan. Men det har funkat väldigt bra då. Ända till sista veckan och har jag haft lite problem, men formen är god, så att... Formen är god och erfarenheten är stor. Erfarenheten är stor, så det ska nog... Får vi se något personligt rekordförsök idag från din sida? Det är klart att det provar jag alltid. Ja. Sen får vi se hur det går, men det kommer ni att få se. Jörgen verkar laddad. Nu går vi backstage, så här är du hemma, Peppe. Jajamän, här kör de lite upp här nere. Det är ovillekt då, så jag som värmer upp. Hur är dagsformen? Ja, det är alltid svårt att veta exakt, men det borde vara bra. Ja, det såg stabilt ut. Det där är små vikter för dig. Var ligger dina toppnoteringar i benböjen? 385 har jag gjort. 385 kilo. Är det din starkaste gren? Nej, det tror jag inte. Det är nog kanske bänkpress som har varit bäst. Bänkpressen bäst. Får vi se rekordförsök på bänken idag? Det är nog mer ingen. Ja. Vad har du någon vild gissning? Personligt rekord försöker jag på. Personligt rekord. Och var landar vi då? Jag har gjort 317,5. Så. 317,5. Fantastiskt. Hur laddar du inför en sån här tävling? Bara vila och mat? Ja, sista veckan var det bara vila. En veckas vila? Ja. Ja, då är det dags att gå in i tävlingen. Alldeles strax kommer den första lyftaren och vi börjar med knäböj. Ja, knäböj och på engelska heter det squat. Det är det första momentet i styrkelyft. Ja, just det. Och då ska vi se vem vi har som är först ut på banan. Och det är ryssen. Ja, det verkar vara Suslov här som ska gå in. Han är inte så stor den killen. Vad väger han? Nej, han är runt 107 kilo. Och det här är en fantastisk vikt, 350 kilo. Han är väl bland de lätta... Han är den lättaste på den här tävlingen. Och han är ju världsmästare i år. Så att han är riktigt bra. Och här ser vi då alltså... Oj. Det var ett lätt lyft. Det var ett lätt lyft? Ja, det tycker jag. Det borde bli godkänt också. Det är tre domare som ska vara överens. Ja, då har ju han som sitter i mitten, det är huvuddomaren. Så har han två sidomare till sin hjälp då. Och två av dem måste vara överens, då är det okej. Då går vi vidare. Vem är det som kommer här? Här har vi en finne. Det är Ove Lehto. Som kommer in här och ska göra en böj här. Han ser oerhört laddad ut. Ja, det gör han. Och 370, det är ju en fantastisk vikt. Vi ska se här, han håller stången, han håller brett då, det är lite olika på killarna här, men vi ska se. Ja, lätt avlyft var också. Domaren håller upp handen och avgör när det är dags. Ja, när han tar ner handen säger han squat, böj då, och då böjer han. Ja, så bra ut. Ja, väldigt stabilt. Mycket stabilt, får se vad domarna säger, det är de som bestämmer. Och du, ja, så bra alltså ut. Två av tre... godkända. Jajamän. Där har vi norrmannen Asbjørn Randen. Men norrmännen är ju starka. Ja. Och gjorde väl ganska bra ifrån sig i VM också.
Ja då, de är skapliga, de är på väg upp som man säger. De har inte kanske hållit på så länge, men de är på gång. Ja. Asbjörn här, han går in på 380 i knäböjen. Ja, det är riktigt bra. Ja, det är en oerhörd vikt alltså. Ja, det är det. Vad är ditt bästa personliga rekord, Peppe? För mig själv. Det är just den här vikten har jag prövat på också själv en gång. Ja, fantastiskt. Ja. Då ska vi se hur det går för norrmannen. Ja, lite seg, men ja, det såg lite segt ut. Inga vi ska problem. Se vad domarna säger där. Amen. Ja, var godkänt 2-1. 2-1 godkänt alltså. Ja, då, det är möjligt att han inte var nere riktigt. Man kan bli lite sned. Att han inte var nere. Jag tyckte jag såg en röd med olika lappar domarna. Den röda betyder att man inte är nere riktigt i djupen. Man ska alltså gå under 90 grader för att knäböjen ska bli godkänd. Här är Kenta Sandvik då på, från Finland får vi se. Hemma satt på Åland. Jajamän, tävlandes för Finland. Där han är bosatt. Amen. Ska vi se. Ja, det var lätt. Du ser att han släpper på lite där. Så ja. Det blir lite fart i böjen ner här. Så bra ut också tycker jag. Vi får se vad, se vad domarna säger. Amen. Också godkänt 2-1. Möjligt att han var lite grund och tyckte den ena sidomannen. Jag tyckte så bra ut. Och då har vi Jörgen här som alltså tävlar för Örebro Kraftsportklubb. Jajamän. Och som gjorde en fjärde placering i VM. Och vi ska se hur det går för honom i första momentet knäböj. Ja. Vad är det för vikter? Ja, det här är ju fantastiska vikter det här. Det här är väl 400 kilo som Jörgen går in på. Han gjorde ju 427 då i Miami. Och riktigt bra är det här alltså. Och den kanonvikt. Men det är 400 kilo vi pratar om. 400 kilo. Ja, jag känner mig trygg med att jag har dig här, Peppe. Jajamän. På de här vikterna. Vi ska se, mycket lätt avlyft såg det ut. Jörgen stod lite bredare, man har olika fotställningar. Han ser riktigt bra ut. Djup och fin. Ja, inga problem. Inga som helst problem. Det borde vara godkänt. Ja, jag tycker det. Ser mycket tycker det. Vi ser vi domarna och vi är överens. Ja, 3-0 till och med. 3-0. Mycket bra, mycket bra. Perfekt lyft. Och här har vi en mycket Aspen. Starkare. Norrmannen som kliver över nu på 402,5 kilo. Ja, får vi se om man får den här. Då piskar han Jörgen med 2,5 då. Vi ska se. Ja, det är så lätt avlyft. Ska vi se de här. Riktigt tungt. Ja, det har varit tungt. Ja, det har varit lite tungt där. Och det får väl säga är ett underkänt lyft. Det blir underkänt när man får ta hjälp av kloarna. Men klokillarna gör ett enormt jobb. Alltså det är tungt att stå och kloa här hela tiden. Kloa, det är alltså de här killarna som står runt om och ja, tar vid om någonting går fel i lyftet. Här har vi Kenta Sandvik då, samma vikt 402 kilo. Får vi se om han grejer det här och då går han upp i ledningen. Släpper på. Ah, vart lite tungt. Det är tungt. Ja, vart lite tungt. Över 400 kilo, det tar det emot lite grann. Det, så är det. Det är fruktansvärda vikter vi pratar om det här. Alltså. Men då har ju de alltså gjort ett något lättare lyft som är godkänt innan här som vi inte har sett. Ska vi se en på Jörgen här, det är 420 kilo då. 420 kilo. Ja, det är riktigt bra. Det är väl 7,5. Det är alltså ett lyft i absolut högsta världsklass. Ja, absolut. Absolut. Vi får se hur det går. Mycket rätt avlyft ser det ut. Jag tror det här kan gå vägen faktiskt. Vi hoppas det. Jörgen Ljungberg, 420 kilo. Ja, tryck på det. Nej, han släpper vart lite tungt där. Eller om man kan få lite framvikt och då ringer det att trycka för att då ramlar man igenom bara. Så att, det var men då försök. Har han alltså fått ett godkänt lyft där på 400. Så leder han ju där med knäböjen. Jajamän, före Kenta Sandvik och Ove Lehto. Ser bra ut. Det ser mycket bra ut. Och det är ju så att vi tävlar idag alltså i knäböj, marklyft och bänkpress. De tre momenten där vi dels får ett resultat på den som har lyft tyngst och sen totalseger går på poäng. Ja, just det. Det går på poäng förhållandevis till kroppsvikten. Där man lyfter gånger kroppsvikten så får man ut ett poäng. Ja, just det. Det finns en omräkningsfaktor som kallas Wicks-formula. Ja, precis. Och den går man då på. Men just det delmomenten som knäböj och bänkpress och marklyft, där tar vi, det går vi efter den som lyfter mest, kilomässigt. Just det. Ettan, tvåan, trean där. Det var roligt att se att Jörgen, här har vi en kille som rullar ihop en stekpanna. Ja,
och lyfter en liten boll. Magnus Samuelsson. Ja. Det lär bara vara han och en till i världen som orkar lyfta det tyngsta klotet där på 200 kilo. Ja, precis. Riktigt stark. Han vann väl 1999 världens starkaste man. Ja, jag tror det är så. Ja, vi ska gå vidare till nästa moment som alltså är bänkpress. Ja, och det är en stor amerikan som kliver på här först. Brad Gillingham då från USA. Som ska lyfta här nu, jag tror det är 272 kilo, va? 272 kilo i bänkpress. Här är också då, får man ta upp stången. Sen startar domaren honom, då ska han markera ett stopp på bröstet ska han ha, vi ska se. Ja, mycket lätt knä, mycket lätt, mycket lätt. Ja, det gick inte lika bra kanske i knäböjen. Vi ska se vad Brad säger, han var inte helt nöjd där i knäböjen. Was good. Yes, good. Had a big disappointment in the squat, so big disappointment. Keep going now. Okay, you got to keep going now. Yeah, I hit a nice 390 that didn't count, so now I've got a. And the bench press, how much did you take there? That was 272.5. 272. And your personal record is? 287.5. Då är det dags för Jörgen Ljungberg här att kliva på i bänkpressen. Och vad är det för vikt vi får se här, Peppe? Jag vet inte riktigt på det, men du såg att han visar domarna armarna. Det betyder att han kan inte räta ut sina armar. Alltså han visar domarna det, annars får han underkänt. Om han inte, han har visat alla tre domarna att han inte kan räta på armarna. Och då kör vi från där, får se. Det här ser lätt ut, avlyftet. 275 kilo då. Inga bekymmer. Nej, inga bekymmer alls. Så bra ut. Borde ha domarna med sig där. 275. Ja, det var godkänt. Godkänt av alla tre. Jajamän, alla tre domarna var nöjda. Så att då var det helt snyggt okay. Och prydligt. Och här har vi en riktigt stor kille, amerikanen. Vad väger en sån här man? Ja, han väger väl runt 154-155 kilo. Jag vet inte vad egentligen vad han vägde på. Randall Harris alltså. Jajamän. I bänkpressen. Jajamän. Och då ska vi se hur det går. De får hjälp med litet avlyft här. Ett litet avlyft. Mm. Och sen ska han alltså ner och göra ett markerat stopp på bröstet. Markerat stopp på bröstet, ja. Med 277 kilo. Oj, ja. Det såg mycket. Mycket lätt. Det var inga problem alls. Ja. Såg jättebra ut. Ja, han fick det med 2-1. 2-1. Mm. Vad kommer så att han får en underkänd? Jag skulle kunna tänka mig att han att ena domaren inte tyckte att det var ett riktigt markerat stopp. Men jag tyckte det såg riktigt bra ut. Faktiskt. Gick lite fort. Är det så bra ut? Då ska vi se här, då har vi polacken här. Darius Mirowski, ja. Darius Mirowski som är poliskonstapel i Warszawa till vardags. Jajamän. En stark polis. Ja, han är ganska stark, så det är inte många som bråkar med honom då. Nej, då ska vi se. Bänkpress. ...290 kilo. Oj, oj, oj. Riktigt bra såg det ut. Stabilt. Ja, så det var ett snyggt, säkert stopp. Borde egentligen bli godkänt tycker jag. 290 kilo. Ja, det känns som att han är rätt lyft. Godkänt, tre godkända. Ja, inga problem alls. Här har vi Ove då. Ove Lechtov. Den starke finnen. Jajamän. Han pratade väl att han hade väl gjort 317 eller vad sa han förut. Ja. Och här går han in på en något lägre vikt, men det är ju rejäla tyngder vi jobbar med. Oh ja, det här är ju bara grejer man får drömma om. 305 kilo. Tjuff. Det var inte så tungt. Och han lyfte av den själv. Ja, en del gör det, en del har han fick tycker godkänt. Jag borde en bonuspoäng. 2-1 här och jag ser att domaren håller upp den röda lappen. Det betyder att han inte tyckte han inte markerat stoppet. Men han fick det ju godkänt med 2-1. Här har vi Fredrik. Då ska vi se vad han ska sätta. Fredrik Svensson här, han är riktigt bra bänkpressare. Fredrik Svensson alltså, tävlandes för Sverige. Jajamän. Ska vi se här. 315 kilo. Inga som helst problem. Så riktigt bra ut. Vi ser vad domarna säger. De måste ju vara överens också då. Ja, godkänd. Godkänd av alla tre. Jajamän. Ett perfekt lyft alltså på den vikten. Kan man säga. Helt enormt bra. Då ska vi se hur det går för vår vän från Åland. Kenneth Sandvik här, ja. Kenneth Sandvik, Finland. Ja, han är riktigt stark. Det här är väl hans bästa gren då, bänkpress. Han är ganska jämn så att... Och han lyfter av själv, inga bekymmer. Nej, jag tror han lyfter av själv också. Det är en del som gör det, en del vill ha det och avlyft. Men här ska vi se. Bra avlyft, så lägger han sig i ordning. 332 kilo. 332.
Det blir det tungt. Ja, tungt. Jag skulle nog vilja säga att det var den här dräkten. Det var lite bakåt, eller tryckte lite bakåt. Ja, det går lite att trycka. Ostabilt. Ja, precis. Ostabilt. Annars så tror jag inte vikten den här problemet. Och lyftarna har alltså dräkter på sig som gör att de får den här lite lustiga armhållningen. Ja, precis. Här har vi Ove Lehto igen. Här. Det ser lite lustigt ut, men det är liksom ett litet hjälpmedel då. Stabilitet i kroppen. Ja, men nu lägger han sig till rätta här då. Så han får in rätt. Ligger bra på bänken, si med fötterna här då. Lyfter han av här, det är 3.15. Han tar upp det. Ja. Vad tror du domarna säger här? 3.05? Ja, jag skulle vilja, han får det här godkänt skulle jag tro. Men det, ja, 3.05. Tre godkända, ja. Mycket. Så riktigt bra ut faktiskt. Oerhört starkt, 315 kilo alltså i bänkpress. Ja. Här har vi Kenta Sandvik. Han gör väl ett omförsök här på 332 skulle jag tro. Han kliver in på den vikten och det är ju hans sista chans där. Då måste han ta den. Ja, men jag tror att får han tekniken att stämma så är det inga problem tror jag. Vi ska se. 332,5 kilo. Jajamän. Så här ligger han riktigt bra. Ett mycket bra markerat stopp. Inget problem. Jag tror att han får den här. Ska se vad domarna säger. Det var godkänt med 3-0. Allt stämde perfekt. Jajamän. Då får vi resultatlistan i bänkpress och Kenneth Sandvik alltså från Finland, 332,5. Ove Lehto tvåa och Fredrik Svensson trea. Du är nöjd och stolt, kommer hem till Finland. Vad säger de när du är iväg och tävlar så här? Är det... Ja, de tycker jag är galen. De tävlar för mycket. Så att annars är det... Du tävlar för mycket? Ja, det är många som tycker att det blir lite mycket. Hur står din notering idag? Ja, det är bara 2,5 kilo under mitt bärs totalt som jag gjorde för 2 veckor sedan i Miami, så att jag är mycket nöjd. Det förstår vi. Ja, det var roligt. Du ska ha ett stort grattis och lycka till i fortsättning med karriären. Tack så mycket. Tack. En mycket nöjd vinnare där, Kenneth, i bänkpressen. Vi ska gå vidare och det är dags för den sista omgången och då är det marklyft, eller deadlift som det heter, Peter. Precis, deadlift på engelska då, och det är precis som det är. Det är ett marklyft. Ett marklyft. Hämtar stången från backen och sen drar ni upp till ovanför knäna och rätar sig stor upp och sen får man ner sig. Och vad är det för viktnivåer som vi kommer att få se här? Ja, jag tror vi kommer få se upp emot 400 kilo. Det är fantastiskt. Ja, det och det är alltså så att då tävlar vi i den, vem som lyfter tyngst då plus totalt sett poängseger med omräkningsfaktor. Och då lägger vi ihop alla momenten, både knäböj, bänkpress och marklyft. Ja, precis. Så får man en totalsumma då, och då har man en tabell när vi pratade om förut. Då kollar man på vad killarna väger då. Väger man 107 kilo som Suslov, så dividerar man eller tar gånger siffrorna som är i den här tabellen, så får man en poängställning. Ja, och den får han. Så även en lättare kille som har lyft mindre totalt kan vinna. Här har vi en riktigt stor kille på 139 kilo. Det är alltså Sveriges främsta kroppsbyggare, Martin Källström. Ja, Martin Källström. Han har väl nyligen blivit proffs, heltidsproffs då, som kroppsbyggare här. Och han väger alltså 139 kilo. Deffad och deffad, då har han alltså... Ja. Muskeldefinition. Just det. Vi går in på marklyftet. Och vem är det som börjar här? Det är Dariusz Mirowski från Polen här på 340 kilo. Ska vi se om han har lyckan med sig. Ja, så riktigt lätt ut. Nersignal får han an. Domaren anser han är klar. Och ja, det såg bra ut. Ja, det tyckte domaren också. 3-0. Inga som helst problem. Den starke kunstapen från Polen. Jajamän. Och så ska vi se Frode Rui, Norge. Frode Rui, en norrman här. Och han ska in på en vikt som ligger på någonstans runt 300... 350 skulle jag tro att det är. 350 kan det vara. Okej, vi ska se. Exakt, där får 345 var det. 345. Inga som helst problem. Inga bekymmer. Oj, så konstigt. Han tyckte han släppte stången där. Vi ska se vad domarna säger. Jag tror inte de tycker det är så bra det där. Nej, han släpper stången alltså innan han tar i backen. Det får man inte göra. Då är han underkänd. Han är underkänd helt enkelt. Då ska vi se hur det går för... Stora amerikaner Randall Harris. Randall Harris. Amen. Men stora killarna brukar aldrig vara bra marklyftare, men här är ju riktigt skaplig faktiskt. Måste jag säga, det är riktiga vikter. 345 kilo, det är riktigt tungt om man inte har prövat själv. Ja. Ska se hur det blir. 345 alltså, Randall Harris. Mm. Ner och hämtar och så upp, sen sträcka tillbaka. Och där får han ner signalen domaren. Det ser såg riktigt bra ut, inga problem tror jag. Det såg stabilt ut. Jajamän, 3-0 skulle jag tro. Med.
Och då ska vi se hur det går för Jörgen här. Nu är han laddad alltså, Jörgen Ljungberg. Ja, det ska inte vara några problem alls. Han ser riktigt stark ut idag och det ska inte vara några problem alls. Det är som att hämta 350, det var som att plocka blommor. Inga som helst problem. Inga som helst. 350 kilo utan bekymmer. Vi ja. Kommer nog få se till och med tyngre lyft. Ja, det kommer vi få göra. Det kommer vi få göra. Brad här är ju riktigt bra marklyft. Vad jag vet så håller... Så håller han lite annorlunda. Han kör tumgrepp. Det har han gjort förut. Han låser händerna med tummen. Det är dessutom en väldigt lång kille. Ja, det är reslig. Riktigt. Och det gör ju att han har en lång sträcka att lyfta upp de här vikterna. Ja, ser. Han håller händerna framåt så här. De andra killarna. Så det här är... Och han är stark, bland annat hans starkaste grenar. Titta. Oj, 3,55. Inga som helst problem. 3,55. Ja. Det måste vara godkänt. Oh ja. Oh ja. Det är inga som helst problem. Fantastiskt. Ja, det är tre vita lampor också. Så det är inga problem alls. Nej, då ska vi se backstage. Jag tar på lite tallrik på benen här för att glida bättre. Glida bättre. Uppvärmningsrummet är lite... Det är många stora pojkar där bakom. Ja, då, det är matchare och där har vi Pelle Berglund, en gammal fin landslagslyftare. Där har vi Frode Roy i Norge. Ett norskt marklyft här då alltså, Frode Roy på 3,55 skulle jag ja, tro. Ja, det är ett omförsök det här, 3,55 ja. Ska jag se, det är inga som helst problem. Han rätar upp sig bra där. Och nersignal, nu håller han i stången, titta ända ner. Ja, det. Och det är inga som helst problem. Det var det han fick underkänt tidigare då han släppte stången något för tidigt. Ja, precis. Men nu är han väl godkänd. Oh ja. Och då ska vi se hur det går för Jörgen här, nu är han laddad. Ja, mycket laddad, det ser man. Man ser den här fightingblicken som Jörgen har här så att... Jag hoppas det går vägen det här. Lite tandvärk. 370. Oj, oj, oj. Ah, inga som helst problem. Jörgen brukar ha problem med greppet. Att det släpper du händerna på. Men det var nöjd själv. Oh ja. Mycket nöjd. Mycket nöjd. Godkänt också. Jättebra. Kanonform. Mycket bra. Här är ju han lite revanschugen på några av killarna från Miami. Oh ja. Det är han. Det är Randall här då. Och det är, han är också en bra marklyftare. 370 är ju samma vikt här då ska vi se. Jag tror inte att det blir några problem det här. Så bra ut i förra. Randall Harris, ja, 370 kilo. Ja. Inga problem. Är det så bra? Nej, så jättebra ut. Ja, det är roligt. De måste ju också bli lite trötta trots allt. De har ju gjort ett antal lyft nu det i momentet. Det är ju lyft, alltså, så det är ju riktigt tufft där. Här är vi starka polisen. Starka polisen från Warszawa. Darius Mirovski. Mirovski, och vi ska se vad han skriver på med för vikter här. Nu är det tufft. Det ser riktigt tungt ut, 380 kilo. 380 kilo. Vet inte, nej, tyvärr. Det är lite så... tungt, slutdraget bara. Det räcker lite till inte riktigt till där alltså. Nej, det var lite tungt här. Det var tyvärr. Så ja, är det. Då har han inget lyft kvar. Nej. Så är det. Då ska vi se hur det går för vår vän från USA. Brad Gillingham. Brad Gillingham. Mycket trevlig kille det här och han är mycket laddad för mycket att visa laddad. Oss ett marklyft. Mycket marklyft. Stark i marklyft. Mycket stark. Jag tror det kommer att gå vägen det här. Oj. Mycket bra. 385 kilo och han följer med hela vägen ner. Ja, det ser det finns mer. Ja, det finns mer, ja, absolut. En 10 kilo till, det är inga problem. Det finns chans alltså att gå mot 400. Vi har resultaten i marklyft här och givetvis Brad Gillingham från USA på 385 vinnare i det här momentet. Jörgen 2 och Randall 3. Och då ska vi se sen hur det kommer att gå totalt eftersom Jörgen väger mindre. Här har vi prisutdelning då i marklyftet. Ja, som Brad det vann, Jörgen 2 och Randall 3. Han är nog väldigt nöjd nu. Brad, your performance today was good. You're the biggest guy in the competition. I'm pretty happy. The squat could have went a little bit better, but overall, I'm very happy. Very strong with the deadlift. Was that a personal record? I've done a little bit more, but I think I could have pulled a little more, but I figured that was good for the day. That was good for the day. Good enough to win. Yes. Här kommer alltså sluttabellen där vi ser att Jörgen Ljungberg vinner på poäng. Tvåa Ovilehto och trea Nikolaj Suslov. Riktigt roligt. Och en värdig vinnare verkligen och en härlig revansch kan man väl säga på Miami. Jajamän, och där ser man kungen nummer ett, Jörgen Ljungberg, Ovilehto och Suslov. Hur känns det för dig då, Jörgen? Det känns kanon. Det blev ju lite stökigt, knäböj och bänkpress, gick lite ont där lite. Men sen i marken löste det sig i alla fall, så då må man ju känna det väldigt bra. Ja, det är fantastiskt att det är så att man kan ta igen även i ett sånt här sammanhang. Alltså, om man tappar i ett lyft så kan man ta igen på slutet. Ja,
Jag hade ju kilorna uppe i knäböjen också, 20 kilo till och 5 kilo till i bänk. Men fick 2-1 underkänt, så då det är det så. Jag tappade ju 25 kilo, men det räckte ju ändå. Och här ser vi Jörgen Ljungberg som alltså har vunnit Battle of the Giants på Conventum i Örebro. Mycket bra lyft. Fantastiskt. Och vi tackar så mycket. Tack Peter Fredriksson. Tack Jonas Thuringer. Vi ses på nästa mästarmöte. Hej. Hej. Mästarmötet i styrkelyft presenterades av Nordic Gym. Radisson SAS Hotel i Örebro. Gainomax Recovery. Örebro Städ. Och McDonald's.